Skulle inte ni ses? Idé? Oh, hej! Välkommen! Vad kul att du kunde komma hit. Du ville börja plugga här, eller hur? Alltså, du kommer älska DLC. Eller hur, Bosse? Ja, det är lugnt. Han tycker att det är spännande med de här virtuella besöken. Okej, ja, men ska vi köra igång? Vi tänkte att du skulle få kika på några lektioner här idag. Jag och Bosse behöver springa dit vi ska till fots, men du är ju ett hologram, så... Ja, vi ses! Bosse, kom. Okej, då kopplar vi in Kattegatt-gymnasiet igen. Hej, hej, är ni med oss? Hej! Kanon, och alla är på plats. Ja, alla är på plats. Superbra, då kör vi. Så, vilka här är för vindkraft? Mm. Det här är ju min klass på ämneslärarutbildningen. Just nu så tränar vi undervisning med den där klassen på skärmen. Ja, förutom att vi är på skolorna och så kan vi få lärarpraktik på det här sättet också. Och till och med få se och lära oss från en klasskamrat in action. Ja, det är så mäktigt att få jobba med ungdomar och samtidigt inspirera dem för framtiden. Och ja... Oss. Ja. Du, fortsätt du så ses vi där borta. Ja. Hoppas att du har fått en bild av hur det ser ut här. Ja, såklart så är det ju ännu bättre att vara här på riktigt. Så nu får du komma och hälsa på. Eller hur, Bosse? Hej då! Hej då! Eller hur? Så nu är jag lite hungrig.